Pocahontas? Du måste hålla dig inne i byn. Vi klarar oss. Vi samlar mat åt krigarna som återvänder. Gå inte långt. Det är inte bra om ni går vilse nu. Nej, far. När jag ser dig med halsbandet är du mycket lik din mor. Jag saknar henne. Men hon är nu hos oss. När vinden rör sig i träden känner jag hennes närvaro. Vårt folk såg hennes visdom och styrka. En dag kommer de att se den hos dig. Jag skulle känna mig hedrad. Du borde inte vara här ensam. Jag skickar Kocoum. Säg det, vad är det? Va? Du döljer någonting. Jag har ingenting att dölja. Pocahontas, du kan berätta för mig. Jag lovar att inte säga det till någon. Pocahontas, titta. Det är en av dem jag hämtar. Vad gör du här? Jag var tvungen att träffa dig igen. Pocahontas! Pocahontas! Snälla du, säg ingenting. Fort, den här vägen. Men... Nakoma! Var är Pocahontas? Ja, jag har inte sett henne. Pocahontas får sluta springa omkring. Det är farligt där ute. Säg åt henne. Hon lyssnar på dig. Säkert.